I denna genomgången så ska vi bestämma x så att då har vi f av x är lika med 5. Och då så får vi veta att funktionen heter i a-uppgiften f av x är lika med 10x minus 7. Det vill säga det här betyder att det ska vara lika med 5. Allt detta ska vara lika med 5. Och då byter vi ut lika med, så då får vi 10x minus 7 är lika med 5 och ska lösa den ekvationen. Så då tar vi plus 7 på båda sidorna, så då har vi att 10x är lika med 12. Och sen för att få bort 10 så dividerar vi med 10. Har du glömt det här med hur vi löser ekvationen? 10 förkortar vi bort. Så kolla på min hemsida dallasmatte.se och balansmetoden där. I B, då har vi att f av x är lika med x2 minus 12x plus 41. Detta ska vi nu då sätta lika med 5. Och då kommer jag få PQ-formen här. Då måste jag först sätta lika med 0. Så då har jag x2 minus 12x plus 36 är lika med 0. PQ-formen, har du glömt den så har vi den i formelbladet och det är den jag hänvisar till nu. Den har vi här, har vi det. Så den ska vi använda oss av nu när vi löser den här ekvationen. Och då ser jag att mitt p är minus 12 och mitt q är 36. Använder PQ-form nu. X är lika med minus minus 12 dividerat med 2 plus minus roten nu. 12 dividerat med 2 uppe till 2 minus 36. Så då får jag x är lika med minus minus plus 12 dividerat med 2 är 6 plus minus. Och då får jag 36 minus 36. Det vill säga då får jag en nolla där. Så jag får en dubbelrot säger man i x är lika med 6. C-uppgiften, då har vi att f av x är lika med x uppe till 2. Så då så ska vi sätta x uppe till 2 är lika med 5. Och för att få bort den här uppe till 2an här så tar vi roten ur, säger jag på min öländska, plus minus roten ur 5. Det vill säga 1x är ju då roten ur 5 och det andra x blir då minus roten ur 5. Och det finns två lösningar här eftersom minustecknet är framför roten ur.